Än så länge. Ja, just det. Välkomna tillbaka till denna mastodonta tipslördagsstudio där vi är ganska många och så kommer att förbli framöver också på lördagarna. Inga mål alltså i vår engelska tipsmatch, Leicester Burnley 0-0. Inga mål heller på Rudalen nere i Göteborg tidigare idag. Det var ju tänkt att Frölunda i kraft av seger mot Brage skulle ta sig upp i allsvenskan igen. Men matchen snöade in och vi ska till Rudalen för att se hur det ser ut just nu. Ja, dramatiken i Superettan tog ju en helt ny vändning i natt och i morse när det föll ungefär en decimeter snö här i Göteborg. Så de enda bollarna som egentligen höll måttet denna dag, det var förstås de här. Det väntades lite snö men inga såna här mängder och det var förstås chanslöst att ens försöka spela match på Rudalen. Även om det fanns de som trodde in i det sista. Jag hoppas på att det ska bli match, men man fattar nästan när det är inga bilar och parkering att det inte ska bli någonting. Så det är bandy på gång här om ett par timmar. Ja, ja, men det är mycket mindre bollar där, vet du. Allting var upplagt för cigarrer och champagne. Nu är det tisdag som gäller istället. Då kan Bengt både glädjas och sörja. Äntligen blåvitt då från början, men så bor jag här så Lundan så har man ju dessa också då. Så jag, är lite, jag gillar ju all idrott sådär, men jag håller på de här två lagen. Det är lite smart om blåvitt åker ur för den där gruppen. Ja, tack så då för det. Hyggligt. Inga mål, ingen match på Rudalen idag. Varför skottar de inte, säger Thomas här. Det gör man ju på travet och skottat har också Sören varit med och gjort en gång i tiden. Thomas först. Ja, det som förvånar mig är att man inte ens försöker att fixa till en bana. Det är bara att låta snön ligga. Så ja. Konstigt ut. Ja, är du lika förvånad? Ja, det är vi gjorde så. Jag vet inte om det kunde varit 84-85 i Norrköping. Vi skulle möta Brage. Vi kallade ut alla ungdomar och körde och skottade och gjorde stora snöbollar. Sen hade vi snöskyfflar och tog bort och vi fick bort, kom fram en grön fin plan under snön. Ja, just det. Så jag tycker man gav upp för tidigt här. Ja, de skulle ju möta Brage också idag så det hade passat bra. Passat bra ja. Ja. På tisdag är det sagt att den matchen ska spelas istället. Öster BP också inställt idag. Men vad vi kan konstatera grabbar när det gäller Superettan, det är ju att inget lag alltså ännu är klart för Allsvenskan. Men däremot har Enköping vunnit, har slagit Café Opera med 2-1 idag och har fortfarande chansen. Ja, jag tror Enköping, när man tittar på deras lagutställning har de ju fin rutin. De har ju Jonny som var med i Allsvenskan, Jonny Rödlund, de har Jens Gustafsson, Peter Bergen, bara namn som jag kommer på så spontant. Så att jag tror de klarar av det här och går på i Allsvenskan. Mm. Och så kan vi konstatera, Peter, att ditt gamla kära Mjällby och Brage redan är ur. Är det så? Det är så, ja. Det tycker jag. Efter de resultat som, ja, som vi har fått. Ja, nu fick de Mjällby strugg i Åtvidaberg idag och så att Brage spelar inte. Men de andra lag ovanför vann så att det är inte mycket att diskutera. Tyvärr. Nej. Vilka lag tror du kommer att gå upp nu då? Ja. Egentligen ska inte något lag gå upp igen. För de, jag tycker att Superettan är dåligt. De spelar ja, men, dåligt men nu fotboll. Är ju reglerna ja, jag en jag vet, gång sådana. Jag vet, det är laget som vinner ska upp. Och det blir Frölunda, Enköping och Öster tror jag. De tre. Vilket lag som ska kvala, det laget får problem. Vi får väl återkomma till Superettan längre fram i tiden. Nu ska vi ägna en liten stund åt det svenska landslaget som ju gjorde en ny, får vi säga, medioker insats i EM-kvalet förra lördagen mot Ungern på Råsunda. Av olika skäl ett helt annat lag och en helt annan taktik i vänskapsmötet med Portugal i onsdags. Och allt det här tillsammans gav en del frågetecken. Ungern på hemmaplan, en total missräkning. Bara 1-1 när Zlatan gick på knock. Frågan från matchen, är Zlatan Ibrahimovic och Fredrik Ljungberg framtidens anfallspar eller ett finger till bänkade anfallare? Köpenhamns Jörgen Pettersson och Aston Villas Marcus Albeck svarade ju i 2-3 mötet med Portugal. Men vår fråga från den matchen, är det värt att satsa på en trebackslinje i framtida EM-kval? Mm, vad säger ni mina herrar? Om vi tar det här anfallet först. Zlatan, Ljungberg, är det ett bättre alternativ än Jörgen Pettersson som ju var väldigt pigg tycker jag i matchen mot Portugal? Ja, det jag var förbundskapten, man kan ju få drömma, så hade jag spelat med Andreas Andersson på topp ihop med Zlatan. För det är en djuplislöpare och en bra teknisk med Zlatan som kan ha satt in bollarna. Fredrik Ljungbergs styrka tycker jag som fotbollsspelare att komma med fart bakifrån och se ytorna. Problemet är väl att de svenska mittfältarna ser ju inte när Fredrik sticker här, men det har ju med träning att göra. Och sticker han i Arsenal så kommer bollen direkt på djupet och hade han fått håll på där så tror jag det hade blivit bra. Men Fredrik ska spela på en kant, tycker jag. Vad säger du, Peter? Ja, det håller jag med om. Och sen, samtidigt tycker jag att du berörde det med trebackslinjen. Jag har ju tjatat om i
två och ett halvt år. Ja, så länge jag har känt dig. Ja, tack. Och jag menar Patrik Andersson, man skyller på honom att när han var med att man skulle spela med fyrbackslinje. Det är skitsnack, för i Bayern München när han var som bäst spelade han mittback i en trebackslinje. Så att nej, jag tycker Sverige ska fortsätta och man ska inte förringa insatsen på grund av att man fick stryka Portugal med 3-2. Man gjorde en mycket bra första halvlek. Blev lite ombyten när det gäller spelartruppen till andra. Så att nej, jag tycker man ska fortsätta. Mm. Vi fick ju också höra Tommy Söderberg uttala sig en smula Lazio efter den här EM-kvalmatchen mot Ungern. Jag tycker ibland så är vi i vårt samhälle så otroligt resultatfixerade. Resultatfixerade, ska man säga så, efter en EM-kvalmatch som slutar 1-1. Vad ska vi räkna om inte resultat? Ja, men han sa ju vårt samhälle, så han kanske inte menar fotbollen. Vi vet inte det, Tommy är lite lurig så, va? Men när angående fotbollen så är det klart att då kan man säga DK 4, men inte när man är förbundskapten i den svenska landslaget. Nej, precis. Du vill ju vinna matcherna. Vad fan håller han på med för helvete? Då kan han gå ut och cykla också. Jag menar, och komma sist, eller hur? Nej, det tycker jag var lite fel. Jag respekterar Tommy, men det tycker jag, det är uttalande. Du vill vinna dina matcher oavsett om det är en träningslandskamp, om det är en EM-kvalmatch, VM-match. Nej, jag tycker det är fel. Sören, hur tycker du att det svenska förbundskaptens paret sköter sig, Tommy och Lasse? Ja, jag tror de har förlorat en match, en viktig match när de kom till, så att det måste ju vara klart godkänt. Sen att man blir synad i sömmarna, det är ju en del av det här jobbet och det visar ju hur stort intresse är för fotbollen när det skrivs spaltmeter upp och ner så fort de gör en enda sak rätt eller fel här. Men är de tillräckligt tydliga? Ja, det tror jag säkert. Nej, det tror jag inte. Jag tror de gör ett jättefint jobb, eller de gör ett fint jobb i svenska landslaget. Och titta vad vi gör i VM, det är fantastiskt att gå så långt i VM med lilla sånt litet fotbollsland som Sverige är. Sen att det är ifrågasatt, när du tar ut ett lag, det blir alltid ifrågasatt, det tillhör det här spelet. Men jag har svårt att se några bättre än Tommy och Lars på den position de är just nu. Är du snäll? Nej, jag är ärlig. Ja, det får man vara. Det är bra. Hörrni, efter fotbollen så ska vi ägna oss åt Bojan Djordjics fotbollsskola. Han var ju med oss i VM här, gjorde succé som snackare av i ämnet fotboll. Du berättade att du har sett honom lira i danska Århus här bara för någon vecka sedan. Ja, dels har jag en väldigt fin... Bojan var bara 3-4 år när jag träffade honom i Norrköping. Jag hade hans färsa Ranko då i Norrköping. Mm. Och man såg redan då han skulle bli bra fotbollsspelare. Jag hade sett Bojan spela, men jag såg honom i en... på tv här och han spelar mycket, mycket bra vänster yttermittfältare. Han påminner, tyckte jag, dels jobbar han oerhört mycket mer än jag trodde han gjorde. Han var en riktig slitvar på kanten där. Härlig vänster, fin teknik. Tyckte påminner om Anders Limpar i spelseendet. Så att jag tycker han ska ha spelat i allsvenskan och inte i danska ligan. Nej, och landslaget så småningom. Ja, det är ju upp till honom. Sen ska han väl lära sig vara lite ödmjuk, men det är ju en del av utvecklingen. Men som fotbollsspelare är han väldigt duktig. Ja, okej. Nu ska vi snacka lite trav. Jajamän, efter fotbollen så har vi 4 V75-avdelningar kvar att visa, däribland svenskt mästerskap 2002. Favoriten i det loppet heter Digger Crown och tränas och körs av master himself, Stig H. Johansson. Och den här hästen, det är en riktig tuffing. En annan tuffing är Thomas Nilsson och han kommer bland annat att reda ut en spännande tittarfråga. Och en tredje tuffing skulle ju... Nej, det sa du ändå. Men, okay. Men hur som helst så ska vi ägna oss åt den andra halvleken borta i England om en liten stund.